Chego 3, chego 2, bestem dy, dx, dy, strek, dx, om. Ah, x ska ta bort den, jag ska inte skriva där. Så har vi a först, y är lika med 5x upphöjt till 3, så tar jag med 3x. Så i prim den här gången är dy dx, en annan beteckning bara. Så dy dx, alltså streck dx, så har vi 5 gånger 3x upphöjt till 2, så tar jag med 3. Så har vi 15x upphöjt till 2, så tar jag med 3. Där b, hur många har jag? Ja, det är bara den där. Så har jag y är lika med 5x upphöjt till 3, så tar jag med 3x. Men nu dividerar jag med 3. Så jag skulle sätta isär dem, så har jag 5x upphöjt till 3, dividerar med 3, dividerar med 3x. Så tar jag med 3x, dividerar med 3. Sen skulle jag ge mig 5 tredjedelar x upphöjt till 3, så tar jag med x. Nu då, dy streck dx. Så är det 5 tredjedelar multiplicerar med 3x upphöjt till 2, så tar jag med 1. Och den här är också 1, så den får 5x upphöjt till 2, så tar jag med 1. Så jag hoppas att ni förstod vad jag gjorde i den här delen. A tror jag att alla hängde med, men kanske det inte är lika självklart i B. Det finns ett annat sätt att göra också för den andra. Så har vi 5x upphöjt till 3, så tar jag 3x dividerat med 3. Vad ni kan göra är att sätta isär den här y, eller faktorisera ifrån y. Till exempel en tredjedel multiplicera med 5x upphöjt till 3, så tar jag med 3x. Det är också okej att göra. Därför när vi gör dx så har ni den här konstanten, så konstanten är kvar där. Sen ni har 15 x upphöjt till 2. Och sen ni kan derivera den. Och sen vi har 3 bara där. Så har vi. Och sen sätter multiplicerar tillbaka. Så har vi 15x upphöjt till 2. Så tar jag med 3. Vidare med 3. Men där uppe har jag 3 som min gemensam faktor. Så har jag 5x upphöjt till 2. Så tar jag med 1. Dividerar med 3. Så ser ni att den försvinner. Det är upp till er om ni vill verkligen göra på det här sättet. Annars funkar det här sättet också.